man har bra flyt i skyttet nu. Och det har varit så matchen igenom. Det laget som har flyt i skyttet har varit i ledningen. Med mycket tid att spela, nästan 4,5 kvar. Det är bara 4 poängs ledning för 08 Stockholm. När Subotic spelar mot Mertsu. Som hänger kvar på honom och skulle nu kanske haft en foul mot sig. Västerlund tillsammans med Blasinger på snabba uppspelet. 2 poäng gröd Blasinger. Man hade klatschen ända hit. Ja. Adam Alexander. Subotic. Mertsu som har spelat bra defensivt. Med alla sina poäng. Och Alex Wester då med 24 poäng. Och nu följs lagen åt. Blessing game. Avblåst för förning, dubbeldribbling. Det är så att man lägger bollen, eller handen under bollen och för den med sig. Lägger bollen i handflatan. Förlåt, det kallas för palming på amerikanska. Nu ska vi försöka koncentrera oss på det här istället. 3.45 kvar att spela, 4 poängs ledning för 08 Stockholm. Adam Alexander mot Gerald Blasingame. Doug Thomas mot Nashid Bed blir av med bollen. Blasingame då. Har med sig spelare, men det är bra försvar av Sundsvall som springer tillbaka med många gubbar. Men Adam Alexander mäktar inte med Blasingame igen mot enspelet. Nej, bra avväg där. Han väntar och ser om han fick någon med så pass av. Men hade inte det och attackerade själv Blasingame. Får 2 kast vid straffkastlinjen där 08-erna har mer att önska. Ja, bara 2-4 för Blasingame bland annat, som är normalt sett en säker straffkastskytt. Det här är väldigt viktigt att få upp den här bollen. Fortsätter han att inte leverera därifrån för att få upp den här matchen till en 6 poäng. Ja, alla poäng är viktiga. Men missar han bägge kasten. Nashid Baird lägger sig på linjen efter den starka offensiva returen. Och då tar Sundsvall ett byte. Olivier Lunga in, Alex Westby ut och dramat fortsätter i allra högsta grad. Och det som är enklast när man står oattackerad, straffkastlinjen, det är det som verkar vara väldigt svårt här ikväll. Subotic. Subotic, fint, får en bra passning av Adam Alexander. Subotic med dussinet fullt. Blessing game. Inte Jocke Blom, fint spelat. Blom 2 poäng. Ja, nu spelar båda lagen faktiskt ett väldigt bra anfallsspel. Lugnt och metodiskt använder sin inside-spelare. Alexander mot Mertsu. Subotic i Lunga som har blessing game på sig. 5 kvar på skottklockan, måste gå till attack i det här läget. Ilunga hela vägen, passar av till Doug Thomas som tappar bollen men får i den i alla fall. I den 23 sekunden av de 24 man har på sig anfallet. 47% bara på straffkasten för 08 Stockholm, det duger ju inte här, men ändå är man ledig med 2 poäng. Blessing game, snurrar Ilunga. Får han poäng med sig också, tar tillbaka till inkanten. Nashid Bed med en stark offensiv retur. Kan han hålla i det här? Jocke Blom på golvet. Doug Thomas på golvet och sen så är det uppkast, vilket betyder Sundsvalls boll i det här läget. Ja, Thomas stod ju säkra för osäkra. Han var inte så intresserad av att passa iväg bollen, han ville bara hålla i den. Såg ut som en sån här lös boll när vi NFL, som ni kan se varje söndag på Viasat Sport, där den ligger och folk kastar sig efter den, precis som det ska vara. Ja. Där Thomas. Och i USA så har de begärt en timeout där istället, men det får man inte då göra under spelet. Jag undrar om han sa det där också. Nej, det måste han ha vant sig av med vid det här laget. Men Blessinger får inte i bollen när han kommer in i mitten. Blessinger med 8 poäng bara, 2 poäng i den andra halvleken här, utan det är Jocke Blom som har levererat. Det är Kasim Nagveri som har gjort 11 poäng, Yassir Mertsug med 4 treer och Johan Westlund med 10 poäng. Westby mot Westerlund. Mindre än 2 minuter kvar av ordinarie speltid och då är det en 3 sekunders avblåsning på Mike Palm. Det där var tuff. Mertsu. Inne med Beard, Blessing Game, Blom och Westerlund. Och det är det du ska avgöras. 2 minuter kvar, crunch time. 2 poängsledning för bortalaget. Mertsu mot Subotic. Mertsu klarar det. Till Blom istället då.
Skottklockan börjar tippa ner. Är nere på fem nu. Blessingen, jag vill klara här ensam. Jag vill slå Adam Alexander en mot en. Gör det också till Nasheed Beard som blir blockad av Mike Palm. Och Beard plockar upp en stum fall där. Naturligtvis besvikna blir blockad av Palm. Bra penetration av Blessingen. Tredje faulen på Nasheed Beard, men inga lagfaul ännu på 08 Stockholm. Utan inkast under korgen för Sundsvall. Vem ska kliva fram? Ja. Adam Alexander. Westby har ju varit helt tidigare. Möter Johan Westerlund som också har varit offensivt. Serdan Subotic. Oh, vilken läcker passning av Serdan Subotic till Mike Palm som gör sina 13 poäng och gör ställningen 80 lika. Ja, han levererar på båda sidorna på golvet nu, Palm. Blockar på ena sidan, gör poäng på andra. Minuten kvar. Det är inte säkert att det här är färdigt efter 40 minuter. Ja, vi sa att det skulle bli jämnt, va? Ja. 40 lika i halvtid. Eller 41-40 vid något i halvtid. Fem kvar på skottklockan. Nasheed Beard igen mot Mike Palm. Viktig defensiv retur av Doug Thomas. Ja, ett bra avslut kommer man till i alla fall. Subotic. Foulen är på Yasin Mertzug. Hans första foul. Fortfarande inga lagfoul för 08 Stockholm. Nej, det är, bara deras, det är bara deras andra foul faktiskt den här kvarten. Ja, Sundsvall har bara tre. Då vill Sundsvalls coach Peter Ökvist ha en timeout med 41,9 sekunder kvar att spela 80 lika. Vi vill tala och prata om vad de ska göra i offensiven här då med... Med 41,9 sekunder kvar, bollen vid sidan. Man vill rita upp någonting som man... Vet att man helt, får på en poäng. Ja, helt överens om vad man ska göra. Det kan vara sista skottet man skjuter den här matchen.